Här går man in i pressbyrån för att köpa en skiva av sin favoritsångare Gösta Snoddas Norgren. Så finns den inte. De säger att han har topplistor och annat. Skulle inte Gösta Norgren finnas med där? Det är ju skandal. Det här ska tas upp i bulletin och annat så att svenska folket får reda på vad som försiggår. Vad ska vi konsumenter göra då? Och vill sjunga själva då? Haderian hadera, haderian hadera.